prosit. Vi brukar faktiskt gömma oss i bussen ibland så vi följer med på en youngsters iväg. Ja, och det är jättehäftigt. Alltså, vi får med massa grejer. Ja, och nu vill vi faktiskt be för youngsters. Ja, vi vill be för... vi vill be för Älmhultsresan. Youngsters ska ju vara med där. Eller, youngsters ska ju dit och spela Älmhult. Ja, vi ber verkligen att det ska bli en bra resa, att det ska bli roligt och sådär. Och att de som kommer dit, de får lära känna Jesus. Ja, och så vill vi be för barnlägret. Barnlägret vill vi be för. Att planeringen ska gå bra och att det ska vara roligt för barnen som kommer dit. Ja, det är bra. Och att det ska vara massa roliga grejer som händer. Vad ska vi be mer för biten? Jag vet. Skivinspelningen, den får vi be för. För nu har de ju kommit igång igen och börjat spela in och så här i de nya lokalerna. Ja, just det! Ja, och jag ber verkligen att det ska bli en bra skiva och att Jesus, han som är en superhjälte också, bättre superhjälte än vad vi är, att han får bli tydlig, eller hur? Panik. Ja, det är en bra bön. Och sen så ber jag för allt det som youngsters får göra, att de får vara ute och träffa massa barn och vara med om massa spännande grejer. Det ber jag verkligen om. Och tack för att alla de barnen vi får träffa, att de faktiskt får höra om Jesus sådär. Det är en bra grej tycker jag. Så tack. Vi tackar för youngsters arbete, eller hur Piton? Ja, det gör vi. Okej. Det var dagens bönefilm då. Ja, jättebra bönefilm, Panik. Ja, men nu flyger vi hem till Prosit, va, eller hur? Ja, det gör vi. Okej. Hej då!